Nu skrivs den här linjen enligt formen ax plus by lika med c. Och här utgår vi från räta linjens ekvation skriven på k-form. För jag vet ju att y är lika med och här har jag tre fjärdedelar. x minus 2 sådär. Och sen vad jag gör det är att jag multiplicerar båda sidorna med 4. Så jag får här då fyra stycken y är lika med tre stycken x och sen fyra gånger minus två är minus åtta. Och sedan så flyttar jag över då så att både x och y hamnar på samma sida. Så då subtraherar jag med tre x på båda sidorna här så då får jag tre stycken x adderat med fyra stycken y är lika med minus åtta på det där sättet. Så det är ett sätt att skriva den. Det andra sättet att skriva den det är att subtrahera 4y på båda sidor. Så jag får, eh, vi skriver där, Alternativt. Alternativt så får jag eh, 0 är lika med 3x minus 4y minus 8. Och sen adderar jag 8 på båda sidor. Så får jag att 3x minus 4y är lika med 8. Det är ett annat sätt att skriva. Så antingen blir det minus, plus, minus eller plus, minus, plus. Båda två sätten är likadana. Det är samma saker.